Ja, det har nu gått några dagar sedan livstidsdömda Kalina sattes på fri fot och livet har såklart tagit en helt ny vändning. Så här såg det ut i veckan, i tisdags. Kaj dömdes för nästan 13 år sedan för grovt rån av två bröder och mord på den ena av dem i byn Karlamark utanför Piteå, Norrbotten. Ingen svensk har tidigare fått upprättelse efter att ha suttit fängslad så länge. Nu sitter Kaj här hos mig i Nyhetsmorgon lördag idag. Det är jag mycket glad för. Välkommen hit, Kaj. Tack, tack. Kul att träffa dig. Ja, de där bilderna har du rullat upp för ditt innan några gånger såklart. Det har gått några dagar nu sedan de där bilderna. Ja, hur mår du? Ja. Jo, men jag mår bra. Jag känner mig väldigt nöjd med livet just nu. Mm. Blev det som du hade tänkt dig? För jag menar, den där scenen måste du ändå ha spelat upp för den här gången. Liksom, var det så som du hade tänkt dig? Du kliver ut i frihet och så kommer någon och möter dig. Ja, naturligtvis. Jag var nog säker på att det skulle vara just syrran också. Ja, det var systern som... Ja. Och jag förstod väl att det skulle bli ganska stort, men det blev mycket större än vad jag hade kunnat tänka mig faktiskt. Mm. Vad har du gjort under de här dagarna? 100 timmar. Ja. Det har varit väldigt mycket intervjuer. Det har varit. Så det har varit lite intensivt på det hållet. Så att jag har väl inte hunnit riktigt landa och liksom känna efter själv. Nej. Men du har ju din flickvän Petra har ju varit med dig också under hela tiden. Ja. Och har såklart, och är ett stort stöd förstår jag också. Ja, absolut. Så att ni har ju kunnat träffas, här ser ni fina bilder det här. Och ni träffades när du satt fängslad. Ja, ja. Hon var din spansklärare. Hon var min spansklärare, vi träffades på Salberga. Hon var ju tvungen att sluta jobbet och, så att vi kunde umgås på ett alltså normalt och godkänt sätt. Så att, hon kom ju mera på besök då och sen hade jag telefontillstånd till henne. Ja. Vad har hon betytt för dig under de här åren? Allt kan jag säga. Det är ju så. Mm. Man är ett par. Alltså jag tänker också att det måste finnas otroligt många saker som är annorlunda nu alltså i samhället jämfört med när du var en fri man senast, så att säga då, 2004 senast. Då. Alltså, jag tänker på smartphones, jag tänker på sociala medier, jag tänker på en massa andra grejer. Har du redan börjat märka det eller? Ja, det är ju oundvikligt, men teknikutvecklingen är väl ganska given på något sätt ändå, så att man blir ju inte chockad eller överraskad. Nej. Det är ju bara att anpassa sig till att förstå fördelarna med det, och de finns ju där. Sen det här med sociala medier, det är ju egentligen ett helt nytt fenomen som på något sätt binder folk närmare till varandra, tycker jag verkar som. Mm. Ja. Vad blev det? Alltså, det blir given, men kanske ändå svår eller kanske delvis dum fråga. Men vad har du saknat mest liksom när du har suttit fängslad? Förutom självklart att kunna röra dig som en fri man. Men finns det någonting som har återkommit ofta? Nej, det som är påfrestande med att sitta i fängelset är ju att det är några andra statens representanter, kan man väl kalla dem för, som hela tiden ska nästan mikrostyra ditt liv i allt. Alltså till toalettbesök och vad du ska äta. Allt. Och jag har ju saknat mest av allt att slippa ifrån det. Va? Att kunna leva liksom ett liv som är lite mer mitt, så att säga. Det är det jag saknat mest. Sen är det ju alla de här enskilda sakerna som faller ihop i samma mening, så att säga. Men finns inte det i ryggmärgen till slut, den där mikrostyrningen då? Nu behöver du inte någon tala om för dig när du ska gå på toa. Alltså, hur blir man av med den ryggmärgen? Man kan ju lätt bli institutionsskadad av det här. Va? Och jag kan väl säga att jag har märkt det faktiskt ganska påtagligt. Sen jag blev släppt så har det ju varit lite firande. Så, va? Så att jag har ju fått äta riktigt goda middagar. Jag måste ju lära mig att jag kommer faktiskt få mat imorgon också. Precis, och god mat också. Ja, dessutom. Ja. Så att jag behöver inte äta upp allt som finns framför ögonen. Så och du kan, ja precis, du behöver inte tömma fatet. Eller hur? Ja. Och du får gå och lägga det när du vill själv. Ja, precis. Ja. Men en annan fråga som jag har surrat i huvudet för mig sedan jag hörde att du skulle komma hit då, det är det här bitterheten. Men det är ändå 13 år av ditt liv som du kunde ha spenderat på ett bättre sätt. Ja. Och du har själv sagt, har jag sett i tidigare intervjuer, att det här med bitter, det finns inte för det. Men det måste ändå vara ganska nära till att kunna bli det. Ja, alltså, naturligtvis så vore det naturligt om jag ska gå omkring och bara vara hatisk och bitter. Men jag upplever inte att det skulle vara något positivt med det. Och det skulle inte gynna mig eller någon annan heller. Va? Och jag vill ju blicka framåt. Och jag vill ju liksom försöka rätta till det som har varit fel. Så att, och där kommer inte, det här är inte, jag är inte förtjänt av det här på något sätt. Va? Så att det, nej. Men det du säger nu, rätta till och blicka framåt och så vidare. Jag vet att efter ni har varit här så ska du träffa
något eller några av dina barn i alla fall. Ja, ja. Du är trebarnsfar, de är vuxna idag. Ja. Det yngsta barnet var bara 8 år när du dömdes. Hur känner du kring det? Ja, det är ju det är en enorm tragedi. Alltså, det är det ju. Men återigen, försök inte vara bitter över det. Utan nu är vi här i nuet. Nu gör vi det bästa av det här och så blickar vi framåt. Va? Det är det enda sättet. Har du haft någon kontakt med dem genom åren här när du har suttit inne, eller? Ja, det har ju varit bra kontakt med den äldsta pojken, kan jag säga. Men han var ju lite äldre när det började också. Mm. Så att han kunde ju mer sätta sig in i att det finns många sidor av ett mynt, åtminstone två. Va? Mm. Han är 27 idag, ska jag säga. Ja, 29 tror jag. 29. Ja. Och, men den yngste, han fick ju bara höra från ett håll vad är det som har hänt. Va? Nu har din pappa gjort det här, nu ska han sitta i fängelse på livstid. Så det måste ju ha varit oerhört traumatiskt för honom. Och jag tror inte han har tagit sig ur det där riktigt än. Alltså, vi har inte haft någon kontakt överhuvudtaget. Och jag vet inte ens hur han ser ut. Alltså. Så att det... Du vet inte det? Nej, faktiskt inte. Jag skulle inte känna igen om han satt här. Alltså. Mm. Men tror du att det går att reparera? Tror du att det går att laga? Eller tror du att det går att överbrygga? Jo då, absolut. Absolut. Mm. Jo då. Mm. Jag tänkte att vi skulle återvända till april 2004. Mm. Två bröder, 59 och 57 år gamla, överfölls, rånades och en av dem dog av sina skador. Vad hade du för relation till de här bröderna? I egenskap av försäljare av kassaskåp och dokumentskåp så träffade jag dem i slutet på 90-talet och sålde ett skåp till dem. Jag hade ju varit resande säljare i Norrland och sålt säkert 60-70-80 skåp, så de var ju inte unika på något sätt. Det är det. Man kan säga att på 60-70 sålda skåp så måste du ändå innefatta åtminstone 500 kundkontakter. Så att det var vad det var. Det var den relationen vi hade. Men då tänker jag, när den ena brodern dör och det här uppdagas och så vidare, du blev huvudmisstänkt och efterlyst. Och du drog till Wales då, du greps ju där. Varför höll du dig undan? Varför åkte du dit? Varför, varför gick du inte till polisen och sa det? Jag kan säga så här, när jag fick klart för mig att jag var utpekad gärningsman, för det var så det gick till. Mm. Jag fick inte en rättegång innan den saken var redan avklarad enligt polisen. Då befann jag mig på resande fot på väg till England. Så jag valde att fortsätta till England. Sen att jag valde att inte inställa mig i Sverige och delta i det här. Jag tyckte det var ett felgrepp från början, så att säga. Va? Men skulle du med facit hand kanske stannat hemma då? Nej, skulle du inte? Nej, det skulle jag inte. Jag litar inte på poliser som beter sig på det viset. Så gör de det idag så reagerar jag på samma sätt. Du skulle göra samma grej idag? Ja, alltså. Det är okej att de efterlyser mig. Jag tycker att jag är intressant i utredningen. Mm. Men de ska inte gå ut och peka ut mig som gärningsman innan jag har haft en rättegång. Jag kan nog påstå att det är olagligt att göra det dessutom. Hur såg ditt liv ut vid den här tiden? Det figurerar till exempel att du har en dom då mot ett rån mot en Konsumbutik, till exempel. Ett inbrott, förlåt mig. Vad levde du för liv då? Jag levde ett väldigt fritt liv, globalt liv. Vi sysslade ju mycket med... Man säger en väldigt ny företeelse i den här spelmarknaden här som traditionellt sett har varit bunden till Svenska Spels monopol. Då. Mm. Internet kom och hela den här lagbiten var lite grann i gungning. Va? Så att vi körde det på internet och jag tyckte livet var väldigt spännande och kul, alltså på många sätt. Var du inne och nosade i kriminalitet? Eller? Ja, kanske på gråsidan kan vi säga. Mm. Men jag vet inte, vi hade väl någon kontakt med skattemyndigheten i frågan om hur vi skulle beskatta våra förtjänster på det här. Och vi fick ju bara det svaret att inkomster från spel ska beskattas i det land där servern står. De hängde ju inte med heller. Nej. I lagstiftningen. Men just det, jag tänkte på det här inbrott och så, det nekade. Jag kommer att begära resning i den frågan också. Du ska det? Ja, absolut. Ja. Men jag väntar till den 15 så att vi kan åtminstone separera de här två händelserna.
Men vem är du? Har fängelset på något? Tror du att fängelset kan ha... Finns det något positivt med att ha kanske hunnit fundera mycket på sitt liv och hur man är? Mm. Alltså, det är 13 år som har tagits från dig, så är det ju bara. Men jag tänkte, finns det någonting som har förändrat dig som människa till det, till det mer positiva? Ja, jo, det kan man väl säga, att du tvingas ju till isolering och i isoleringen så tvingas du till att rannsaka dig själv väldigt mycket och försöka och hitta dig själv, så att det kan väl nästan känna mig lite privilegierad för att få göra under så lång tid. Va? Så jag känner mig väldigt hemma i mig själv. Mm. Alltså ditt förtroende för rättssystemet då, det förekommer ju då ett kronvittne som först bidrog till att du fälldes, men sen så tvärtom då till att du släpptes fri i veckan här då. Vad har du för förtroende för rättssystemet idag? Förtroendet för rättssystemet är, ska jag säga, ganska stort ändå. Va? Det är det. Ja, det måste jag säga. Det blir ibland otroligt jäkla fel. Alltså. Men det är inte så att man kan säga att vi lever i ett rättslöst land. Det tycker jag är lite att hårdra det hela. De stora bristerna vi har i Sverige idag för att vi ska kunna bli ännu bättre, det är väl det här att även domstolar kan ha fel, även åklagare och poliser kan ha fel, va? Och har de fel, då måste vi liksom kunna rätta till det på något sätt. Det ska inte vara någon orubblighetsprincip inblandad i de aspekterna. Du kommer engagera dig i en resningskommission nu som har i Norge. Ja, absolut. Hur tänker du där då? Nej, det är den vägen vi måste gå. Om inte de kan rätta till det här själva, så någon sorts övergripande tillsynsmyndighet som ser till att det blir på det viset. Att man hjälper folk som behöver resning då? Eller? Ja, jag menar, jag förstår inte liksom var problemet ligger. Eller? För det är ju inte meningen att oskyldiga ska sitta i fängelse. Det kan vi vara överens om allihopa. Va? Så det är ju bara positivt som jag ser det. Va? Den enda som tjänar på det här systemet som vi har idag, det är ju den gärningsman som går fri för att någon annan avtjänar hans straff. Det är den enda som tjänar på det. Va? Har du dina aningar om vem som kan ha begått det här mordet? Jag har aningar, det har jag. Har du delgivit dem för polisen? Jag tror att de har bättre koll på det än mig till och med. Så att om de är intresserade av att lösa det här så finns alla förutsättningar. Och du kan hjälpa till i så fall då, eller? Ja, alltså jag kan ju hjälpa dem att tänka, men det tror jag inte de ska behöva, ärligt talat. Och sen så kommer ju också skadeståndsfrågan. Mm. Jag hörde att du sa, Joy Rahman är ju det vi har att förhålla oss till. Och det var väl runt 10 miljoner tror jag, eller sånt där. Du har suttit betydligt längre än så. Vad siktar du själv på? Har du någon? Ja, alltså, pratar vi summor så tycker jag väl att utifrån man säger det som gäller, det så som justitiekanslern har uttalat sig och vad de tar hänsyn till och så vidare, så alltså, en rimlig summa är väl någonstans mellan 22 och 25 miljoner. Mm. Innefattar ju även då förlorad arbetsinkomst och så vidare. Då. Så att, och det är väl rimligt. Utifrån det, om jag ska säga en annan summa, så är det ju det, liksom, hur ska ni kompensera det ni har tagit ifrån mig? Då pratar vi miljarder och miljarder. Alltså, det finns inte sådana pengar i hela världen. Så att, om vi ska hamna någonstans mitt emellan då. Mm. Ja. Men du, 15 juni så kommer domen. Ja. Finns det något kitt, eller finns det något liksom så här, tänk om de inte blir som jag tror? Alltså, finns det någon rädsla inför den där dagen? Eller inte en tillstymmelse, kan jag säga. Nej. Det var samma sak när jag väntade på besked om resning i slutet på december. Jag var helt säker på att jag kommer på resning. Och samma sak nu när jag väntar på att jag ska bli försatt på fri fot den tisdags. Så jag var helt säker, de kommer att sätta mig på fri fot. Möjligtvis att de kanske behövde några fler dagar att tänka på. Mm. Med tanke på hur viktigt och avgörande beslutet skulle vara. Mm. Men att jag skulle bli försatt på fri fot före domen, det var jag först att övertyga dem. Och det blir ingen fällande dom nu. Vi kan väl leka med tanken då, att de dömer mig till tidsbestämd straff. För det första så vore det väldigt märkligt och lite nästan som en skymf mot målsägande faktiskt. Men det skulle även innebära att de faktiskt belönar mig för något, på ett konstigt sätt. Va? Men det blir i alla fall en dom som jag i så fall överklagar, definitivt. Mm. Du ska sätta dig i bilen nu och åka och träffa några av dina barn i alla fall. Jajamän, måste kännas fantastiskt. Ja, vad vill du göra i livet? Men du är fortfarande en ung person, en man i dina bästa år. Vad är drömmen? Vad vill du göra med livet? Ja, jag har många tankar om vad jag vill göra. Och jag kan väl säga så här, jag tror att ni alla kommer att höra talas om det framöver. Ja. Och vi stannar vid det. Mer än så säger du inte? Nej, inte just nu i alla fall. Nej, det är med cliffhanger helt enkelt. Ja, det kan jag säga. Men du,
Hur förhåller du dig till att bli en sån offentlig person som du har blivit de sista dagarna framförallt, men även liksom under rättegångens gång och så vidare, och att folk känner igen dig på gatan kanske och så där? Jag har inte sökt den här offentligheten. Jag har dragits in i den, men jag har ju anpassat mig till den utifrån mina villkor. Jag hörde att du skulle flytta till Kanarieöarna. Ja, visst. En liten ö där som heter El Hierro. Det är den minsta sista ön. Världens ände kan man kalla det för, men det är fortfarande inom EUs gränser. Men är det en konsekvens av att du inte vill vara här i Sverige, så att säga, eller? Nej, det är väl mer en konsekvens av att jag vill bo någonstans där jag tror att jag verkligen skulle kunna trivas. Och det hade kunnat vara i Sverige, det hade kunnat vara i Asien eller Sydamerika. Men jag såg ett program om den här ön och jag fastnade för den verkligen. Och tänkte, oh wow, det är där jag ska vara, det är där jag ska bo. Spännande. Du verkar ha en plan i alla fall. Ja, oh ja. Ja. Och du har ju haft tid att planera det för en tid, precis, också. Ja. Men till sist, när kände du att det började vända? För att du har varit övertygad i en sak, men när tyckte du att det började vända? Det var nog egentligen, den definitiva vändningen kom nog så sent som 2008 någonstans. Där jag fick ett skriftligt besked från en, om han var professor eller doktor på KTH som meddelade mig ett beslut om telefonpositioneringar. Ja. Då visste jag att det här kan inte jag förlora. Det kan ta hur lång tid som helst. Och de kan hålla på och tjata om sin orubblighetsprincip hur länge de vill. Jag kommer att få resning förr eller senare. Och jag kommer aldrig någonsin begära att få ett tidsbestämt straff eller ta permissioner eller någonting. Och jag var beredd att sitta hur länge som helst på det här. Och jag visste att ju längre jag sitter, ju mer så pinsamt blir det ju för rättsstaten Sverige. Så att jag är nog väldigt säker på att jag kommer att vinna till slut. Kajlina, det var trevligt att träffa dig och lycka till i livet nu. Tack ska du ha. Ta vara på det. Ja, det ska jag Carpe göra. Diem, eller vad är det man säger? Carpe every day. Ja, carpe every day. Det ska jag komma ihåg. Ja. Hörrni, programmet fortsätter och vill ni se intervjun igen eller har missat den så finns den på vår Facebook-sida eller TV4 Play.